Hej goda vänner, nu ska vi äta äckliga grejer igen. Och här har vi... Simon, hej. Och David. Ja, och vi ska äta äckliga grejer som jag hittar i lite varstans. I diverse skumma butiker. Hej! Ja, vi kan dra igenom vad det är vi har. Det här vet jag faktiskt inte vad det är. Det här är någon slags kaka och så efterrätt antar jag att det är. Men den ser inte så glad ut. Sen har vi tamarindryck som jag tror du kommer tycka om. Jag ska tamarind. Tamarindgodis. Den ser jag fram emot. Ja. Den här tror jag är jättegod. Det här var konserverade rädis och skalade räkor. Nej tack. Det ser ut som fårhjärna. Mm. Och här har vi polsk nötmage i sås eller säs. Säsmage är då alltså komage. Ja. Jag kan säga att de här två... det är mot min religion att äta de här två. Vilka ska vi börja med då? Kan ta godisen då. Ja, vi börjar med lite godis helt enkelt. Bestående av tamarind. Och tamarind som alla vet, det är ju den här frukten som Simon är så fascinerad av. Men att... Som att bita av skit. Vad är det för någonting? Det får mig att spruta ut ur munnen. Är det korv på träd? Det är en sorts uppväxt har jag lärt mig. Vi får vara här alltså. När uppväxten har köttigt innehåll då. Du måste ju se vad det är i. Den här vill man tydligen äta av någon anledning. Jag vet inte. Ja. Det är tamarind, socker, rispulver, salt och chili. Och vi paketerar det här. Fem. I en sån här liten tamarindkorv. Jag tror att den ska... Fick du fyra? Eller två satt ihop. Den ska nog se ut ungefär som den här växten gör. De var lite mjuka faktiskt. Mm. Det här kommer vara jättegott, tror jag. Det var hård. Squishy. Mm. Jag måste ju ha lite. Ska du ha vatten? Okej. Jag antar att den var hård. Åh, för fan. Och det var någon hård i mitten. Oj. Nej. Jo, kolla. Det var någon frö. Oj. Jag fick ingen frö. Mm. Det här smakar... Åh, nu kommer chili! Åh, vad starkt det blev! Smaka spyga! Åh! Nej, det här borde jag äta. Jag var frör. Ja, det var starkt då. Det var jättestarkt! Men jag tyckte om det faktiskt, förutom när man kom till starka. Åh, jävlar! Nu, det smakar liksom så här, först kött och sen kräks smakar det, och sen chili. Jag tyckte de var ganska goda faktiskt. I will never eat it again. Det, jag ska säga att de liknar... alltså druv kan man säga. Vänta, de dadlar. Ja, det är sant. Hur ska man säga? Ja, lite dadlig fast det är väldigt mycket sötare. Sen blir det lite. Och vi fick en liten kärna med som vi kan lägga i en kruka. Ska vi växa tamarind? Det är någonting som är så sött att man vill kräkas. Ja, jag kände det efteråt. Ja. Det är både sött och starkt på samma gång. Mm. Jag äter hellre komage tror jag. Eller det får vi se. Tamarindryck, den innehåller vatten, socker, tamarind och salt. Mm. Det är socker i alltså. Det var ju godiset också. Men det var ingen chili här va? Nej. Smakar bra? Tänk av. Eller luktar det? Nej. Du tar inte sådär mycket till mig alltså. Så räcker det. Det luktar inte så illa. Det luktar konstigt. Nej men jag tycker inte det var så illa. Det blir... Om det luktar bekant. Ja. Det luktar på tre eller? Mm. Så vi kör på tre? Ja, gott nu. Ja. Mm. Oh, man sover. Det var inte lika illa som på godiset. Alltså. Jag gillar den här. Jag är lite nästan... Vad ska det vara? Det trodde jag faktiskt inte. Tamarind. Varför var den första så äcklig? Lite lingon nästan. Mm. Eller lite så här. Ja, det var helt okej. Det är så här lingon med lite sirap. Ja. Exakt, det måste vara socker som gör att det smakar bra. Ja. Det var helst inte lika upp den. Ja. Nej. Nej, tack. Ja. Det var gott faktiskt. Ja, det var... Ja, för mycket av det här skulle jag spela också faktiskt tror jag. Kakaolu, kakao, mitt kakao. Det ser ut som en sorts, alltså någon köttfärslimpa. Alltså tigerkaks köttfärslimpa. Det är kött med kakao. Men själva den här ser ut som bara någon mosad ko.
gärna. Jag vet inte varför den ligger i en burk, för att det här skulle lika gärna kunna vara alltså, i någon påse av slatt, tycker jag. Mm. Och den är inte fryst eller något. Oj, sånt. Kolla in! Oj, vad torr den är! Närbild! Men det luktar ju sån här nöt, som är sån här som låsar. Ja, precis. Nötkräm. Ja. Mm. Ja. Vad gott. Men det känns som att fan gott. Borde vara fryst. Eller, ja. Ja, det är kylbar. Men det var inte. Alltså, jag tror på det här verkligen. Det här som havre, liksom konsistens. Det ser ut som, vad heter det? Sågskåman. Jag tror att det här kan vara rätt så gott. Det är fan, den är så strån i. Det måste vara sågspån. Det är fått att dryga ut det för oss. Det känns som att man ska ha lite av varje färg här. Den luktar väldigt bra, men det här känns som att det ska vara sådär vegetarisk. Kan det inte vara det? Den äter vi nu. Ja, okej. Blä! Vilken konsistens. Det är väldigt gott. Mer. Mer. Men det måste ha det ljus också. Ja, ta lite av varje. Mm. Det smakar lite maräng. Eller en... mm. Det är marängkonsistens och sen är det... maräng som smälter i munnen. Nötkräm. Ja, lila bröd skulle jag säga. Mm. Mm. Men så smakar det med en chokladsmak. Det är mest liksom... ja, nötter. Ja, nötsmak. Det är sesam. 55% sesam. Ja. Sesam står det bara in. Socker, glukos och kakao. Och sen är det citronsyra i också. Jag skulle kunna lätt vända mig vid det här. Men sesam, det är väl det som är liksom själva tjockheten i det. De har väl malt ihop dem. Mm. Antar jag. Jag hoppas att kogärna är lika gott som det här. I doubt it. Du får lägga kogärna på. Komage. Mm. Ja, just det. Komage. Ja. Jag tar loss det här. Eftersom det här är emot min religion så tänker inte jag äta de här grejerna, men... okej. Okay. Men vi kör. Det här är alltså konserverade rädisor och skalade räkor. Innehåller bara rädisor och skalade räkor och konserveringsmedel. Så... är det råa räkor eller? Jag har ingen aning. Skalade räkor, ja. Kör jag inte. Och det här är gjort i Kina. Att det var på grund av min religion alltså, för att det var en dålig ursäkt för att jag hatar att äta såna här grejer. Ja. Åh, det luktar avlopp. David ska nu lukta. Lägg längre in. Ja, nu rinner. Det här är verkligen, det luktar som alltså, du vet, man... när, på havet när det luktar alger och sånt där. Det här kommer bara vara salt, känns det som. Men man ser inte vad som är vad, vad som är räkor. Och nej, som... men då äter man alltihop. De har fått samma, dricker man rakt i burken. Så. Men vad lite du tar. Men vad fan, det är nog för att smaka i alla fall. Ja, är du med? Nej, om kör vi. Det knaprade. Fy fan. Fick du ner det? Ja. Jag är precis på gränsen till att spy. Det luktar verkligen som havskukar. Det var inte vad konsistensen vi hade räknat. Jag måste behöva mer. Ja. Ja, det var precis. Jag spydde inte. Ta lite mer kaka. Alltså finns det den minsta bit kvar så kommer man inte spy, man måste få bort någonting. Ja, fy. Jag klarar mig det. Att något så enkelt som rädisor och räkor kan bli så äckligt. Ja. Men det jag tror är så inlagda. Ja, jag har stängt den där jävla. Fy fan. Osar upp näsan på dig själv. Bra. Så. Ja, ska vi köra nästa? Ja, nej. Ja, fan. Nej, det var inte så god. Det här är alltså polsk nötmage. Men det här innehåller massor med grejer.
Antagligen ingenting gott. Nej. Det här är ju i sås. Jag vet inte om man ska egentligen... Om man behöver tillaga det här bara och värma på spis eller hur det funkar. Komag alltså. Ja, det luktar faktiskt godare än vad det ser ut. Mm. Ja, det är ju inte fisk eller? Det är jättesalt. Det luktar inlagt sill här. Det luktar... Åh, måste vara sådär stora bitar, fan. Ta det där. Det här är alltså komagen. Oh my fucking god. Vänta, jag måste... Jag kommer inte klara av det här. Det kommer inte bli bra. Det är min dag idag. Men du har ju vin där. Ja, det gör allting bättre. Titta här. Här har vi en liten fin komage. Vad lite det tar. Nej, det är tillräckligt mycket. Det var större om jag tror. Vi kan visa den här fina biten. Du hittar först. Ja. Den tänkte jag ta först. Korvstrågan av. Ja, fy fan. Ja. Påminner ni lite om det här alien-skelettet ni hade sist? Alien-fostret. Så det ser ut som att det är mest fett och späck på det, så jag vet inte fan alltså det... Jag kan tänka mig att det här kommer smaka som rå bacon eller något. Ja, eller alltså, det kommer ju inte gå att svälja det här. Det kommer ju lever kanske. Helt omöjligt. Ja. Konsistensen är väl leveraktig, så att man liksom smälter i munnen. Det var faktiskt rätt så gott. Va? Smakar ingenting. Det gick att svälja här, va? Ja. That's what she said. Jaha. Ja. Det var lite weird konsistens, men det... Nej, alltså det smälte i munnen på mig bara. Det bara försvann. Helt och hållet, jag fattade ingenting. Wow. Vad var det som hände? Jag vet inte. Jag tror det var mycket att det var i sås. Mm. Hade det inte varit där, då hade det smakat. Nej, alltså jag känner inte en hint av en smak kanske. Åh! Där var den inte så god kanske. Längre in eller? Ja, längre ner i halsen. Det var inte helt farligt. Det luktar ingenting i alla fall. Åh, fy fan. Man ser verkligen att det är insidan av en mage också. Ja. Jag ser på sidan här, det är inte en sån här strimma. Det är utsidan av magen. Oh, vi börjar med godis här då. Mm. Jag känner typ... Åh, du spelar in där alltså. Oj. Tror du... Fy fan, tror du kan. En massa godis på dig. Eller jag har godis för godis, det är något där. Mm. Ja, det där var fint. Ja, för fan, det där det ser ju så äckligt ut. Jo tack. Mm. Det ser ju som något spytt, verkligen. Ja, nej, för helvete. Ja, godis här då. Ja. Tamarind, det godis. Ja. Du får börja. Jag ger dem 3. Och det här är alltså en... alltså inte så här typ, man ska jämföra med lättsalt eller chips kanske. Nej. Det är inte en som lättsalt eller chips är 5. Då är inte det här liksom en 3 i den skalan kanske. Nej, precis. Men jag skulle nog säga... Man jämför med alla andra grejer här. Det grossa. Jag fick ingen kärna i min. Den var lite väl söt kanske, men jag tyckte den var rätt god. Jag skulle inte vilja äta en hel sån här rad på en gång då. De var jävligt starka. Man kan prova en gång för att se hur det är, men 4 av 5 skulle jag säga. Mm. Ja, den var näst värst för mig i alla fall. Den var extremt söt och jag höll nästan på att kräkas lite grann, men ja, typ en 2 av 5 på en av 5. Mm. Ja, sen var det drickan. Ja. Mm. Den kommer jag knappt ihåg den smakar. Jo just det, den får... Nej tack, 2 av 5. Vet du vad jag skulle säga? Det här är 5 av 5 dricka. Oj, alltså. På den skalan. Det är inte att jämföra med Pepsi eller kanske min favorit Mountain Dew. Men 5 av 5. Oj. Nej, jag vet inte, 3 av 5 för mig. Det var godare än godis. Mm. Men jag skulle inte dricka ett helt glas med. Jag är ingen tamarindkille. kakao, mitt kakao. Helvete. Det var denna där. Mm. Jättefin chokladkaka. Mm. Jag kan faktiskt fortsätta äta. Det var ju den godaste av de här grejerna. Mm.
men den kan få en 4 för konsistensen var ändå lite weird och eftersmaken satt i för länge. Mm. Ja, tycker jag. Ja, det var ju den här konsistensen som sagt. Det skulle lika när det smakar som någon sån här fake chokladkaka som nej, jag vet inte. Ja, men sen, som veganer gör som de köper sig i veganbutiker, sån sorts. Som inte, det smakar riktigt, men konsistensen är fuckad så inte händer det. Mm. Men, ja, vad säger man? Ja. 3 av 5 sätter jag på det. Mm. Det får en 5 av 5 för mig faktiskt. Mm. Jag har ju ätit sån här godis förut i en liknande form som en massa karameller och så. Jag är van och det, jag tycker det är gott. Mm. Kanske ska jag ha lite grädde och sånt där. Ja, sen den här, den som jag tror vi gillar mest idag. Det var underbar. Den ger jag en 1. Nej, 0. Mm. En 0 får den, för jag höll på att spy när jag åt den. Det är ingen bra betyg. Mm. Ja. Det här, jag tyckte det var värre än Wet Tamarind som jag åkte förra gången faktiskt, så det får en minus 1. Minus 1 av 5 för mig. Ett stort röd hål alltså. Ja, stort röd. Det luktar verkligen alger eller ja, typ såhär vad man skulle skrapat av någon persons röd hål liksom. Och luktar på det. Ungefär så luktar det och det smakar ungefär likadant. Rödskrapa. Minus 1 av 5. Kossan den. Den kan få en 2 för den smaken var ju helt upp. Inte okej kanske, men det gick att äta i alla fall. Och ja, det är inget man gärna går och köper och satt sig. Mm. Men tillagas det rätt kanske i någon god sås med ris till? Det ser ut som här på packen att man har ingen soppa. Ja, just det. Så att ja, kokar ni soppa, visst. Det beror på vad den får för textur då den här kokar. Ja, konsistensen var ju lite slem där. Så svår att svälja. Alltså den var inte som typ bläckfisk att det var stekt, utan den bara liksom ramlade isär i bunden tyckte jag. Ja, jag kände den när jag tog med gaffeln här, att den liksom, ja, den geggar sig gärna. Ja, precis. Och sen, ja, den löste upp sig som bara åkte ner i. Alltså ingen rätt märkvärdig smak sådär. Det var jättegott. Nej, det var det inte, men 4 av 5 tycker jag i alla fall. Shit. Ja, ja, men det var väl det eller? Ja. Mm. Då säger vi tack för oss. Hej då! Hej då! Det var kul!